with Maria Sur. Yay! Hello, but I'm not Sur. Inte. I'm Sur. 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 Oh, vilken tur. Sur. Hade ju kunnat blivit en kort intervju om att vara Sur. Ja. Yeah, not a Swedish pronunciation because I know what it means in Swedish. Sur. Me too. I'm Sur, not Sur. Oh, good, good, good. That's so good. We're so happy. Yeah, that you were happy. Boom, boom, yeah. Boom, boom. Vi kan ta det lugnt. Alla är glada, inte sura. Nej. Ingen är sur. Nej, jag har fått något i halsen. Skärp dig nu, Helium. Nu måste vi fortsätta. Jag försöker samla mig. Det är lite stel stämning nu, kamerakvinnan. Ska vi fortsätta?